Ja, det var ju länge sedan vi sände lite live, så att vi gör väl det nu då, när vi sitter ändå och jobbar och står i. Jag måste bevisa att jag faktiskt fortfarande jobbar och inte bara har gått och gömt mig. Det som pågår här är någon slags signering. Det är ju många som undrar vad i helvete är min bok? Med viss rätt. Svaret på de flesta frågorna är att ja, de flesta är skickade. De flesta menar då att mer än hälften är klara och på väg ut. Vi får snart ett litet nummer här nere, men jag tror att jag idag kommer att sitta och visa. Det var det jag gjorde alldeles nyss, så jag sitter alltså inte och signerar live, utan jag signerade för en kvart sedan. Och boknummer 600, jag kan kolla för säkerhets skull. Det är bokpaket 614 till 628 som jag har signerat idag. Ja, det går framåt. God dag Mikael, välkommen. Det var länge sedan nu. Nej, men vi har redan 47 tittare. Det var trevligt. Jo, jag kan försäkra att det pågår full aktivitet här hela jävla tiden. Idag har jag skickat in en ny Kickstarter faktiskt för granskning. Den ska jag prata mer om sen. Det är en Kickstarter som inte innebär att jag ska signera någonting överhuvudtaget, för det har jag inte tid med, som ni säkert förstår. Utan det är en startup Kickstarter för nästa år, för vi är ju nu inne på, vi ska börja år två som eget förlag. För att både fira det här och tacka för ert fantastiska stöd, så tänker vi dra in först lite pengar för att kunna ge er en fet present i början på nästa år. Ja, på nyårsdagen, efter nyårsdagen tänkte vi. För att det är ni värda, tycker jag. Hej Daniel, tack så mycket. Ja, jo, det var, jag tror att jag fick ihop det bra. Jag är ganska tillfreds. Nu sitter jag med nästa nummer som jag undrar hur jag ska få ihop. Tack Robert. Ja, jag tror det kan bli kul. Jag kan väl avslöja redan nu att det är en vi tänkte skicka ut en almanacka. Jag har nog sagt det förut. Men det är en ganska enkel Kickstarter egentligen. Det är ju så att de flesta prenumeranternas prenumerationer går ut ungefär nu vid årsskiftet. Det betyder att pengarna börjar sakta sina. Om ni betalar in era, förlänger era prenumerationer helt enkelt, typ nu, så får vi en deg så vi kan göra en skitrolig almanacka. Nu har jag redan börjat prata mycket om den här, så nu får jag nästan visa den. Först ska vi se lite frågor här. Ja, det blir mer bärs. Det kommer att ske nu i helgen faktiskt. Jag kan tjata om det lite till, men vi har en ölbryggning nu i helgen på lördag. Som det fortfarande finns, jag har inte kollat nu, men det finns några platser kvar fortfarande tror jag. Det blir en ölbryggningsevent på Strömsholms brygghus i Köping nu på lördag. Jag kommer vara där. Men bryggningen leds ju av bryggmästare Dan Sidorowski. Per Granberg kommer vara med också. Sen blir det lite lunch och saker på Öger, och sen blir det mera ölbryggning och det blir fixning och doning.
Det vi ska brygga är... nu minns jag inte riktigt, men jag tror att det är en Ragnaröl. Vi tror vi ska nog brygga en lageröl. Vad jag minns. Och sen blir det lite aktiviteter på Ögir. Och sen så kommer det bli frilek. Vi kommer att springa ut över Köping och ställa till viss oreda. När Ögir då stänger. Men det får bli en överraskning vad som kommer att hända. Ja, Ove, den där blev väl ganska bra ändå tycker jag. Ja, så att har ni ingenting för er och bor inom kryp eller bilavstånd från Köping så kom gärna på lördag. Vi börjar tidigt så att det är bra att fixa boende då från fredag kväll redan för att vi kommer att starta bryggningen klockan 9. Och sen kommer vi att bli senare på lördag kvällen så att hitta någonting där man kan sova. Hotell Lilla Station ligger närmast. Jag vet inte, de har inte så många rum, men kolla om det är ledigt där för att de är billigast och närmast. Sen har vi Hotell Gillet och vi har Hotell Bishop's Arms och det finns någon Best Western också. Så att det kommer bli kul. Ah, härligt. Då ses vi där, helt enkelt. Roligt. Släpptid för ölen på bolaget. Jag skulle misstänka att det kommer att bli i februari. Vi kommer ju döpa ölet på evenemanget. Och komma på ett bra namn. Men jag misstänker att det blir februari släppet. Men det där vet ju inte jag. Det är ju administration. Herregud. Hur ska jag kunna? God afton, Johannes. Är det någon mer jag ska nämna nu då? Ja just det, jag började prata om den här kommande kickstarten. Jag kan väl visa hur det kommer att se ut ungefär. Tanken är ju då att vi tänker släppa en om många nog förlänger sin prenumeration redan nu. Och gärna raggar upp nya prenumeranter för att vi vill ju ha några fler till den här onda sekten. Så kan vi få ihop lite pengar till att det här är någon liten skissbild från kickstarten. En almanacka i serietidningsformat. Som kommer att fylla med ja, en almanacka, ett slags årshoroskop så ni vet vad som kommer att hända. Lite helgdagar som ni inte kände till. Och lägga in lite av sommarens akvareller som man kan hänga upp på väggen sen och klippa sönder hela skiten. Ska inte ta dem då som kommer att tryckas som rewards i Ragnarök kickstarten. Men den skånska nattskränan ska ju vara med för den har ju inte blivit något särtryck av. Får ta ut den här förbannade hörluren för den är mycket irriterande. Så att någonting sånt där. Men den är inne på granskning nu så att den kommer att gå live om några dagar. Kanske på fredag, vi får se. Och sen får vi se om ni hakar på ett år till, helt enkelt. Eller kanske två. Det är i alla fall vår förhoppning. Japp, jag tror att det kommer bli jätteroligt. Det var jätteroligt förra året när vi firade förlagskickstarten. Det kanske blir ännu roligare i år. Vi får se.
Ja, det som tickar i bakgrunden, eller i bakgrunden, i förgrunden här, det är ju då de här albumen som jag har signerat idag. En annan tanke med den här Almax förlags prenumerationskickstarten är ju då att vi ska kunna anställa en ordningsman till mig, för att jag är ju så kaotisk. Och idag har Ola Forsblad, som är ett snille på layout och produktion, varit här på, ja, han har suttit här helt enkelt och jobbat på ateljén. Och nu har jag lovat honom att signera 20 böcker idag innan jag gör någonting annat knäppt. Så det är det jag gör här i bakgrunden. De ligger klara, de ligger här i högen. Och då nu kommer den kommentar. Ja, Jan Berlins kalender är ju, den är lite roligare än den här kommer bli. Men det är inte helt säkert, för den här är inte färdig än. Men ja, vem är jag att konkurrera med genier som Jan Berlin? Vi ska se om jag flyttar den här kameran där borta. Så där. Så, det ni ser i bakgrunden där. I min lilla runda. Det här är de jag har signerat nyss. Och det är sammanlagt 5 stycken högar där. Och de kommer jag då köra till Köping på fredag innan öleventet. Och så ska jag signera ett last till när jag kommer dit. Och jag har ytterligare. Ja, precis. Det där är en bra fråga. Men det går att ta reda på. Om man kollar in på prenservice på Flowys sida. Så ser man, så kan man logga in där och kolla. Jag tror att jag har en länk någonstans. Nu skriver in länken, det är ganska lätt att säga. Det är prenservice.hermanhedning. Eller om tvärtom. Ja. Jag lägger upp en länk på webbsidan. Men där finns det. Och ni då som kommer att... ni kommer att bli påminda, för att Flowy påminner alla som, alla prenumerationer som är på väg att gå ut, får ett utskick till sig där de säger att nu är det dags att förnya. Men förmodligen så är det så att de flesta av er har prenumerationer som går ut efter nummer 6, alltså nästa nummer. Men ni kommer få en påminnelse nu i november. Så att även om ni antingen så påminner, betalar ni den påminnelsen. Och då är ni automatiskt med, så att alla prenumeranter kommer få den här almanackan om vi går i lås. Och det tror jag kommer att göra. Men vi vill gärna ha dels nya prenumeranter och dels att kanske 200-300 av er i alla fall betalar in i förväg. För då får vi ett positivt cashflow, som det heter i förlagsbranschen. Så vi har råd att printa ut en extra tidning. För det här blir en extra tidning. Det här kommer att bli en almanacka. Är ju, det är 12 månader och varje uppslag är 2 sidor. Så att det blir alltså 24 sidor bara till almanackan. Och sen kommer det bli 32 sidor på lite tjockare papper då. Typ omslagspapper. För att det inte ska bli genomblödningar. Och man ska kunna... ja, klippa ut det och hänga upp på väggen när man är färdig. Så att antingen så kommer vi skicka med den här almanackan med tidningen inplastad, eller så skickar vi ut den som separat posttidning helt enkelt. Det blir förmodligen det senare, eftersom nummer 1 kommer ju inte direkt i januari. När man vaknar från nyårsdagens lilla paus. Utan det blir ett par veckor till där. Så det kommer nog som att helt enkelt bli ett extra nummer. Så där. Nu är det ju så praktiskt att i och med att jag har spelat in det här så kan jag ju faktiskt då gå och ta en liten paus.
gör jag det nu. Ja, det där spelet, utvecklingen, den pågår ju. Utvecklingen är egentligen klar. Det som håller på nu, det är att jag ska göra illustrationer till alla korten och sätta ihop en Kickstarter. Det kommer jag också att göra snart. Jag misstänker att det kommer komma en tidningslämning emellan. Men vi har alltså den här Evelink Kickstarten som kommer snart, och sen har vi faktiskt en annan Kickstarter på gång parallellt som också ska bli klar precis när som helst. För vi vill nämligen ge ut fler böcker än Herman Hedning. Så det ska vi göra. Men det får ni också snart veta exakt vad det är. Och det är en serie som är lite större än Herman Hedling, ska jag säga. Nu ska vi rita en beställningen här. Nu kommer jag inte ihåg vem det var som... Han heter Karl, så mycket kommer jag ihåg. Men beställd signering, det var hamburgare och bärs. Och det kommer att se ut illustreras så här. Men mer om spelet så fort jag vet och är klar med någonting. Men ganska snart det också. Det här är då anledningen till varför den här förlagskickstarten, ett av syftena med att vi ska få in extra pengar och fler prenumeranter, det är att vi behöver helt enkelt, vi behöver växa, vi behöver mer folk, vi behöver någon som håller ordning på mig och allt möjligt annat. Så att inte jag sitter och bluddrar ut i massa konstiga projekt istället för att göra det jag ska. Och därför så vill vi kunna anställa Ola Forsblad, ett snille inom grafisk produktion, till att hålla koll på att allting blir gjort. Så att saker som jag inte måste göra, det vill säga göra layouten på tidningen, sköta kontakter med tryckeriet och hej och sånt där, det kan han göra mycket, mycket bättre. Och då kan jag få lite mer fria händer att hitta på dumma grejer och signera böcker, som ju faktiskt tar väldigt mycket tid, vilket ju är fantastiskt roligt, men också lite av ett hinder är att hitta på massa annat skit. Så att det här är det nu är dagens hemläxa från Ola, att du ska göra klart dina dagliga 20 album. Och det är det jag gör nu. Men spelet kommer. Och i väntan på det så kan ni ju alltid gå in och kolla på Frida Malmgrens Kickstarter för hennes spel. Som ju faktiskt är jätteroligt. Så
som heter Historiekanon, som är skit allmänbildande om historiska kändisar. Hennes Kickstarter, den är redan i mål, men den ska ju såklart växa ännu mer för att hon också ska få betalt för sitt arbete, tycker jag är rimligt. Så att den är väl uppe i 150-175 000, tror jag. Sista kollare. Så gå in och sök där. Det finns länkar på Hermans Facebook-sida. Lilleman, alltid gullig. Så, ja. Hon gör ju tjejerna på höjden i Herman-tidningen. Det glömde jag säga. Så hon är en av oss, helt enkelt. Så att ni ska stötta henne. Så det är så. På bok 625. Jo, det är ju så jag har överlevt i 30 år i den här branschen. Man måste kunna simultan prokrastinera. God afton, Morgan. Jag tecknar inte så här fort egentligen, utan det här går nu i dubbel hastighet. Men när det är deadline, då tecknar jag så här fort. Det var någon som tyckte att den här, jag la upp någon snabb video på den här lilla bilen jag tecknade här förra veckan. Jag tyckte att det gick alldeles för fort. Det ska gå lite så här lagom långsamt. Så om ni vill så kan jag visa den fil. Vad ska vi se? Katastrofil, var han inte med? Nej, han kanske inte var med. Jag hade nog inga material kvar, tror jag, helt enkelt. Det kan vara sant, faktiskt. Jag har inte tänkt på det. Jag måste kolla, men då kommer han vara med i nästa nummer istället. Ibland går det fort, helt enkelt. Men det är därför vi behöver en riktig layoutare som har lite koll. Och inte ha mig som är en jävla hönshjärna. Kolla bara för att jag har den här tidningen här. Och ja, det verkar ha rätt faktiskt. Vi reparerar till nästa nummer. Vi ska bara se på den här signeringen då. Det är alltså Erik då som har beställt en full färgsignerad box. Den här figuren, jag vet inte riktigt var den kommer ifrån, men det är Herman i Apocalypticum-kläder. Eller Apocalypse-kläder. Har vi Precambrium. Den boken är ju då faktiskt i princip slut i med den här kickstarten. Så frågan är om vi vill... Ska vi göra ett nytryck av den? Det är ju frågan. Och i samma veva kanske se till att alla
stavfel tas bort. För det var ju en del korrfel i den boken. Det är mitt fel. Se där, ännu en anledning att anställa en redaktör. Vi får se hur det blir helt enkelt. Jag känner ju att behovet är skriande. Vi hoppar lite framåt här. Här har vi en gammal man. Här kommer Gud. Nu ska vi se. Nu tänker jag stoppa in. Det var den här bilen jag tagit och tecknade förra veckan. Det går ju lite sakta tycker jag här. Jag visar hur den blev i alla fall så länge. Det här är resultatet. Någonstans ska vi komma hit. Skynda på lite grann tycker jag. Det är så en liten AC Cobra. Som är kanske världens gulligaste sportbil. Alla kategorier. Jo, just det. Jag har ju en... Ja, nu ska jag ta det sen. Jag har en filmsnutt till att visa också. Det här är alltså första delen när jag färglägger alltihopa. Sen har vi den här... Jo, jag gjorde ju en bröllopspresent teckning. Har vi den någonstans då? Ja, men det är ganska användbart faktiskt. Jag ska komma ihåg det. Nu ska vi se, var är, nej den är så där, nu ska vi se. Vi
tar den emellan här. Det här är ett bröllopsporträtt som jag fick en äran att göra. Det är några kompisar till mig som har gift sig och alla deras barn. Jag kan hoppa lite grann där också faktiskt för att det är ganska stor. Men sånt här får jag göra ibland helt enkelt. Åh, vilka hår det var här. Det är inte särskilt porträttlikt för att de här människorna är mycket, mycket vackrare i verkligheten naturligtvis. Det här är de två små döttrarna. Här är de två små katterna. De ser ut precis så där i verkligheten. Och här har vi de två stycken välartade söner och själva brudgummen. Tack. Jo, men det var ett vackert bröllop. Väldigt och väldigt coronasäkert. Där var del 1 klart i alla fall. Då ska vi se om vi kan se resten också. Ja, det är inte särskilt värdigt att bli härmanifierad och det är inte särskilt likt heller, men det är speciellt. Det tog mig väldigt tid att göra den här teckningen. Det är ju ganska enkel ändå tycker jag, men jag har inte hört några reaktioner än faktiskt. Jag ska messa dem idag och se vad de tycker. Men de kan få förbli anonyma tills jag har fått reaktionen. Här är den nästan färdig i alla fall. Men ja, sånt där håller jag på med ibland också. Jag håller på med allt möjligt. Jag har förmåga att inte kunna säga nej till saker och ting. Det där är väl typ det färdiga resultatet skulle jag säga. Så där går det om man gifter sig. Så, nu är färdig. Då tycker jag vi fortsätter med den lilla kobran. Hur gick det med den då? Jo, den fick tusch på sig. På den där lappen som jag har näven på där, för där står alla mina saker som jag ska göra. Det står någonting om flaska där som jag ser nu, och det var ju saker som jag skulle göra en skiss på, ett antal öletiketter.
Jag får göra det imorgon. Jo, förresten, ni som kommer på lördag på Ölevenemanget, se till att ni tar med er era medborgaraktier. För att då kan vi se till att ni kan handla för allt detta i Hermanshoppen. Där vi kommer ha lite aktiviteter. Så ta med alla bronsaktier och silveraktier och ja, guldaktierna kommer jag inte kunna hantera på plats för att det kräver tid. Vi har ingen just nu. Men gör det bara, helt enkelt. Ni kommer också att behöva uppdatera era era hårdrockskunskaper. Bara som ett tips till kvällens aktivitet. Sen måste jag kolla min mail. Ursäkta så mycket. Ta-ta-ta. Som sagt, det är väldigt mycket administration när man är förläggare, har jag märkt. Ta-ta-ta. Där, ja. Så jag hoppar lite här nu. Så, bing. Just det, hur ritar man ekerfälgar? Ja, men det är alltid ett mysterium. Jag har helt enkelt förenklat det så här. Ekrar har ju en förmåga, de ska ju stabilisera fälgen i två ledder, både fram och bak. Vilket gör att de sitter lite snett. Och om man ritar dem så här så blir de ganska rimliga. Vi hoppar fram, vi hoppar fram. Ja, det är tomt. Just det, för där är den faktiskt färdig, ser jag. Så, jag har några skisser till på bilar som jag tänker måla live ganska snart. Bara för att det är så jävla roligt. Men just ikväll så hinner jag inte med det, för jag har en massa annat jag måste göra klart nu. Så det här får bli slutrutan idag på denna lilla sändning. Jag kommer att fortsätta signera böcker. Ragnarök är snart i tryck. Och sen så ska jag ju då signera 900, på alltså nästan lika många Ragnarökbackare som Apokalyptikumbackare. Vilket jag är jättetacksam för. För att ni har förtroende för mig fortfarande. Trots att jag är en kaotisk idiot. Men jag kommer att signera dem. Så fort jag bara kan.
Och om allting går väl så har jag en faktor som kommer att hålla ordning på mig i framtiden. Det kan bli så att det kommer att käkas lite rastafläta om jag inte blir färdig. Nu har jag inte stängt av crowdoxen för Ragnarök än, för att det var några stycken, jag ska posta om det sen, men några ville att jag skulle ha öppet en bit till fram till nästa lön för att jag skulle, att de skulle kunna vara med också. Så att det går att ploppa in fortfarande, man hamnar sist i kön, ja, men man kommer att få glasen, kommer ju komma först av allt i vanlig ordning, för de görs inte av mig utan de görs i Kristianstad. Och de har en jävla koll på sin produktion. Något mer. Ja, jag har inte gjort någon Volvo än faktiskt, men det finns jättemycket roliga. Jag har själv aldrig ägt en Volvo. Jag har ägt en Saab däremot. Det ångrar jag bittert. Just nu så har jag ju så väldigt mycket barn och hundar, så att jag har en stor Chrysler som jag kör runt allihopa i. Men den börjar bli väldigt gammal. Inte lika gammal som mig, men den är, vad är det nu då? Den är 15 år gammal. Så den kan ju brinna upp precis när som helst. Så att, ja, nej, men det är ju en bra tagline för en säljkampanj. Vi får se. Ja, men jag ringer väl Volvo då, får se. De kan ge mig, jag behöver ha, vad är det största de har? En Jeep-jävel. Den kanske jag får plats i. Vi får se. Din tavla, den ligger högst i högen här. Den kommer jag ta med tillsammans med en till. Var inte orolig. Jag har full koll. Så, nu ska jag rita vidare här. Så att jag tackar för idag. Och så ses vi snart igen, hoppas jag. Jag ska sända live oftare. Det är mycket, det är roligt. Roligt att höra av er. Vi ses snart igen. Tack för idag.